Hej på er! Välkomna till min lektionsserie Straffrätt. Straffrätt som är en del av juridiken. Vissa kanske tänker att det här med brott och straff, det är det som är juridik. Men när man läser juridik så kommer man ganska snabbt fram till att nej, det där med brott och straff och så, som då kanske faller under straffrätten, det är bara en väldigt liten del av det som är juridik. Men jag har märkt att många tycker att straffrätten kanske är lite extra spännande. Och därför brukar jag i mina kurser börja med straffrätten. Taktiskt va, så att man bygger upp ett intresse. Och sen kommer man ju märka att även alla andra juridik också är superspännande. Det är en lektionsserie, vilket betyder att det inte bara är en film. Det är inte bara den här lilla introduktionsgrejen, utan kommer bestå av många delar. Jag presenterar det i en playlist där de följer på ett logiskt sätt efter varandra. Och jag börjar här nu med att prata lite grann om vad ni kommer möta i den här lektionsserien. Först så måste vi definiera vad som är ett brott. För det är brotten vi studerar inom straffrätten. Brotten och vad det blir för följd när man har begått ett brott. Det vill säga straffen, om vi uttrycker oss lite slarvigt. Det är det första vi kommer göra. Det kommer vara en ganska omfattande del faktiskt. För att det är inte så att man bara lär sig att brott är när man bryter mot en lag. För det är inte alls en 100% korrekt definition av begreppet brott. Att göra på annat sätt än vad som står i en lag är inte alls alltid brottsligt. För det mesta är det inte brottsligt. Och dessutom så är det så här att vi måste lära oss hur ett brott är uppbyggt. Lite olika delar av ett brott och så vidare. Så det kommer vi jobba rätt mycket med i början. Sen kommer jag göra en koppling till vad jag pratar om i andra lektioner, nämligen juridisk metod. Och då specificera lite specifikt i straffrätten. Hur jobbar vi med den juridiska metoden? Framförallt på grundkursnivå. Jag kommer i det sammanhanget också säga, när vi steppar upp det här lite grann på mer avancerad nivå, så gör vi så här också. Men jag kommer ha fokus i den här lektionsserien på grundkursnivå. Och sen kommer jag in lite grann på brottsbalkens indelning. Brottsbalken som är en av lagarna där vi har brott. De flesta brotten finns i brottsbalken. Eller i alla fall, nu kanske jag sa, det vet jag inte. Det är den största samling av brott här i brottsbalken. Vi har ett avsnitt som handlar om några exempel på brott tagna ur brottsbalken. Det är bara ett väldigt litet antal. Men det är för att visa hur man studerar ett brott i detalj. Så har jag valt att ta ut några. För det är så här att vi behöver inte lära oss alla brotten utan till. Helt irrelevant kunskap. Det är väl lite häftigt. Man kan flasha med det när man träffar kompisar och sådär. Att shit vad jag kan mycket. Men om vi ska ha någon praktisk betydelse av det, så är det viktigare att lära sig systemet. Och förstå brottens uppbyggnad. Och förstå den juridiska metoden. Hur vi använder oss av en kunskap. För att bygga på med ny kunskap. Så att vi egentligen kan ta till oss information om alla typer av brott. Så mina exempel kommer liksom bara vara för att få en ökad förståelse för brottens uppbyggnad. Sen kommer vi in lite grann på om man kan straffas. Trots att man egentligen inte har uppnått den effekt som man eftersökte med sin gärning. Sin brottsliga gärning. Nämligen om man då på försöksnivå, vad som är brottsligt på försöksnivå, på förberedelsenivå, på stämplingsnivå. Och sen så avslutar vi lite grann med att okej, man har gjort en gärning som normalt sett är straffbar, men man slipper ändå straff på grund av någon form av ansvarsfrihetsgrund. Vilka är de? Det blir det. Hoppas att det känns spännande.